Ooh. Jag är osäker på när det är du eller jag som får ringsmällar alltså. Är det bara du nu? Glömde lagge. Just nu. En lagga. Jag skyller på lagga om med. Nej vänta, jag vinner. Det är inte lagg. Jag ville bara göra att det är jävligt. Vad gör du där borta? Vad är det? Varför hoppar hon? Boom!